Det var alltså så att jag satt upp hela natten och spelade nätpoker och vann 1 000 000 spänn. Och nu tänkte jag att ni skulle få hjälpa mig att placera de här pengarna. Och jag har 3 anbud. Jag får 0,75% ränta på kronkonto. Det är alltså 0,75 är styrräntan som vi får se hur det går imorgon. Men fortfarande ligger den på 0,75%. Riksbankens styrränta. Ett annat bud jag har fått är, och det här ska föreställa kronsedlar. Jag har fått alternativet 0,25% ränta på ett eurokonto. 0,25 det är euroräntan, alltså i Europeiska centralbankens ränta. Och det tredje alternativet, det där är euron. Och tredje alternativet är 0,1% ränta på dollarkonto. Styrräntan för Federal Reserve ligger på mellan 0 och 0,1. Men ja, budet gäller alltså 0,1%. Och då tänkte jag då, här har vi dollars. Och nu ska ni få tala om för mig, ge mig ett råd. Och alla ni som röstar på att jag ska satsa på kronkontot, kan ni räcka upp en hand. Okej, och alla som röstar, jag borde ha haft såna här klickers, men jag lyckades aldrig lära mig det. Alla som röstar på eurokontot, räcker upp en hand. Det var inte många det. Och alla som röstar på dollarkontot, räcker upp en hand. Nej, det var inte heller så många. Det var tydligen majoritet för kronkontot. Var det någon som röstade på dollarn? Var någon, va? Det var du. Kan du tala om varför? Hur kan du rösta på ett alternativ som ger lägre ränta? Alltså jag tänker att alltså, riksdagen kommer göra att dollarn stiger. Du tror att dollarn stiger? Ja. Okej. Okay. Och var det någon som röstade på euron? Nej, det var ingen. Jo, nej. Men någon som röstade på kronan då, som är villig att motivera? Va? Ja, det är samma skäl som hon hade fast tvärtom. Det handlar om kronan kommer att stärkas. Ja, just det. Men det intressanta är då att ni är inne på just det här. Va? Att, det är ju inte bara räntan, va? Utan det är också valutakursen. Om det ska vara lönsamt att satsa på eurokontot, så måste jag ju få kompensation för skillnaden 0,5% ränta. Så då måste ju euron stärkas med 0,5% jämfört med kronan. Och när det gäller dollarn så är det ju 0,65% ränteskillnad. Så då måste jag ju få kompensation, du som vill ha dollarn eller som går med rådet dollarn. Räknade då med att dollarn stiger mer än 0,65% i förhållande till kronan. Nu var det ju så att jag vann inte med 1 000 000 på ett nätpoker, så jag lurade er, men i alla fall. Så var det här till för att illustrera det så kallade ränteparitetsteoremet, va? Som säger att räntan i ett valutaområde A måste vara lika mycket högre där jämfört med i valutaområde B. Så att den kompenserar ett förväntat kursfall för valutan A i förhållande till valutan B. Så det finns ett samspel mellan ränta och valutakurser som spelar en mycket stor roll för penningpolitiken. Som ni kanske redan förstod av den här föreläsningen om Riksbanken, men som jag ska komma tillbaka till imorgon, hur betydelsefullt denna valutaeffekt också är av räntan. Och i och med att vi får då det här på 70-talet, att alla valutor börjar gunga i förhållande till varandra, så betyder ju det att valutahandeln exploderar. Alltså handeln med inte bara valutor till dagskurs, utan alla dessa valutaderivat
ökar i våldsam takt. Och det här ska föreställas vara en logaritmisk skala. Kring 1970 så passerade storleksordningen 10 kronor per dag och världsmedborgare olika valutagränser. Det var nästan enbart export och import av varor och tjänster. Idag är det ingen som vet riktigt, men om jag skulle göra en grov gissning så skulle det vara någonstans en bit över 20 000 kronor. Det går lite upp och ner och finanskrisen sänkte förmodligen mängden transaktioner att ta. Men alltså, tänk på det då, att för var och en av er så handlas det med storleksordningen 20-25 000 kronor per dag som passerar valutagränsen. Och eftersom jag gissar att inte så många av er sitter hemma och flyttar pengar i den här storleksordningen varje dag, så inser ni ju att det finns vissa personer som flyttar enorma mängder mycket snabbt. Och alla företag sysslar med sån här valutahandel. Alla större företag. Och av de här transaktionerna har numera en mycket liten del samband med direkt handel med varor och tjänster. Den stora delen är finansiella transaktioner. Det är alltså en global finansmarknad som har vuxit fram av enorma proportioner. Jag påstår att det ekonomiska tänkandets förändringar, och det här säger jag är lite grann i motsättning till en del av mina kompisar på vänsterkanten som tycker liksom att det är de här nyliberalerna som har lurat i politikerna att de måste anpassa sig till världsmarknaden genom att göra det mer attraktivt att för pengarna att komma till Sverige. Jag påstår att det är det här som är den, det är ideologin som är en konsekvens av den förändrade ekonomiska situationen i världen, snarare än tvärtom. Jag är, som ni kanske då förstår, historiematerialist i den meningen att jag tror att det är de grundläggande ekonomiska förhållandena som påverkar folks sätt att tänka, snarare än tvärtom. Men det är strunt samma, det behöver ni inte. Ni ska inte få några tenta frågor på det, så ni behöver inte vara oroliga för. I alla fall, under 70-talet så steg inflationen till över 10%. Ni ser då att nu så brakar det iväg här uppåt. Arbetslösheten ligger fortfarande kvar, någorlunda lågt, fram till en bit in på 80-talet. Alltså, vad skulle man göra då, de svenska politikerna, den socialdemokratiska regeringen då, som i början på 70-talet så klippte den socialdemokratiska finansministern Gunnar Sträng till med en ganska åtstramande politik. Men då fick han väldigt mycket skällning från både den politiska oppositionen och från nationalekonomerna som sa att ja, men det är ju risk att arbetslösheten ökar, vi måste föra expansionspolitik. Så att i Sverige, i motsats till de flesta andra länder, så drev man då den så kallade överbryggningspolitiken. Alltså man försökte hoppa över världskrisen genom att driva en expansiv ekonomisk politik. Till exempel när varven drabbades av kris så gav staten stora subventioner och köpte upp överskottsbåtarna som inte gick att sälja i andra delar av världen. Och det här ledde ju då till att i och med att arbetslösheten fortsatte att vara låg så drev det upp lönekostnaderna jämfört med konkurrentländerna. För att nästan överallt på andra ställen så började man redan i början på 70-talet driva en mer återhållsam ekonomisk politik, inte minst för att komma till rätta med de stigande oljepriserna. Och det betyder då att arbetskraftskostnaderna mellan 74 och 76 per producerad enhet steg med ungefär 20% jämfört med kostnaderna i de viktigaste konkurrentländerna. Och det var ju naturligtvis inte hållbart.
Så att det som händer är att man börjar med att justera ner, alltså när valutaormen var inte alldeles stenspikad, utan man kunde justera valutorna inom vissa gränser. Och det gjorde man då, man justerade ner kronan. Men i augusti 77 så höll det inte längre. Vi har fått en borgerlig regering för övrigt i valet 76. Men det var samma problem för den så att säga, utan man devalverade en gång till och införde istället då en handelsvägd valutakorg. Och sen i september 81 var det en ny devalvering och så kom Socialdemokraterna tillbaka med Olof Palme som statsminister 82. Och det första som händer efter valet är att man devalverar kronan med ytterligare 16%. Alltså lösningen på inflationsproblemet blev devalvering, devalvering, devalvering. Och då kan man säga att devalveringar är naturligtvis ett väldigt praktiskt, enkelt sätt att på kort sikt stärka företagens konkurrenskraft. Då alltså blir det billigare att köpa Volvo-bilar eller SKF-kulager och vad det nu är. Men å andra sidan kan man ju säga att då får ju företagen ökade vinster gratis så att säga, utan att anstränga sig. Man brukar säga då att det minskar omvandlingstrycket, brukar man säga. Alltså att det finns inget incitament för företagens ledningar att rationalisera och effektivisera. Utan man litar på då att om vi får problem med konkurrenskraften så kommer vår snälla statsapparat att devalvera åt oss. Och så löser vi problemet den vägen. Och den nya generationen Wallenberg, han hette också Marcus Wallenberg, han sa då vid något tillfälle som citerades att han jämförde devalvering med att kissa i byxan, att det värmer i början men sen blir det ganska obehagligt. Ja, och den här växande globala finansmarknaden, den gör då att det blir allt svårare att styra inhemsk efterfrågan. Ganska självklart egentligen, va? I och med att man kan aldrig veta att pengarna, vart pengarna tog vägen. Och då kan man ju säga att vi hade ju valutaregleringen, men den blev allt mer försvagad. Och nu befinner man alltså sig i en ny ekonomisk politisk situation. Det var inte längre så enkelt som under den här keynesianska tiden då man tyckte sig kunna styra efterfrågan genom motbalanserande konjunkturpolitik. Och Flodén och Söderström, de skriver om det här och skriver att om allmänheten misstänker att regeringen ska falla för frestelsen att få ner arbetslösheten genom expansiv finanspolitik och devalverad valuta så höjs inflationsförväntningarna. Och då faller arbetslösheten tillbaka till jämviktsläget. Och med jämviktsläget, det var det som Milton Friedman, som vi strax ska komma till, kallade för den naturliga arbetslösheten, jämviktsarbetslösheten. Det är den arbetslöshet som kan förenas med en icke-accelererande inflation eller en låg inflation. Och här har vi då den nya världsledande ekonomen som fick ekonomipriset 1976. Och han heter, jag nämnde honom nyss, Friedman, Milton Friedman. Och han tillsammans med en kvinna som hette Anna Schwartz, tror jag, skrev en uppsats ganska tidigt på 60-talet där han analyserade 30-talskrisen. Och under tidigare var de flesta ekonomers uppfattning att det stora felet under 30-talskrisen det var att man inte bedrev en tillräckligt expansiv finanspolitik. Friedman hävdar att det stora felet var att man inte bedrev en expansiv penningpolitik. Man skulle ha förhindrat det stora fallet av penningmängden och istället ösa ut pengar i ekonomin för att motverka då bankernas åtstramningar. Och här har vi en annan mycket betydelsefull ekonom som också får ekonomipriset. Han heter Robert Lucas. Han anses vara då den som uppfinner teorin av de så kallade rationella förväntningarna. Han för egentligen
på samma sätt ett liknande resonemang, fast lite annorlunda. Han säger då att de politiker, alltså aktörerna på marknaden, är rationella. Det gäller både företagare, kapitalägare och arbetare. De förstår att när politiker lovar fler jobb genom ökade utgifter eller sänkta skatter, så leder det till inflation. Och då kräver de högre löner och vinster, och det ger färre jobb. Och för att då, som ni har märkt, så är jag ganska sparsam med alla dessa kurvor och figurer och sånt. Men nu ska jag faktiskt plåga er lite med ett sånt här matematiskt resonemang. Det här är den så kallade vertikala Philips-kurvan, Philips-sambandet. Du vet att Philips-sambandet är då mellan arbetslöshet och inflation. Och då har vi då arbetslösheten på den här axeln och inflationen på den vertikala axeln. Och enligt den här tesen då, så finns det en naturlig, givet en viss ekonomisk struktur, finns det en jämviktsnivå eller naturlig nivå på arbetslösheten. Och om då regeringen kortsiktigt försöker driva expansiv politik, det betyder att om den här linjen är det kortsiktiga Philips-sambandet. Alltså. Man kan på kort sikt minska arbetslösheten genom att driva expansiv politik och driva upp inflationstakten. Men så fort man har klarat det en bit, så börjar alla löntagare och alla kapitalägare och företagsledare tänka: aha, nu ökar våra kostnader, tänker företagsledarna. Och facket tänker att då måste vi höja våra löner, därför att inflationen kommer att stiga. Och i och med att då lönerna stiger, så sparkar företagen folk, därför att det är dyrare att ha många anställda. Och då åker man upp till nästa Philips-kurva. Hit till punkten C. Och när de väl har efter ett tag lyckats göra sig av med en del arbetskraft, så faller arbetslösheten, eller då ökar arbetslösheten igen, och man hamnar på en högre inflationsnivå utan att ha lyckats få ner arbetslösheten från där man befann sig från början. Det här är en kontroversiell teori. Den var mycket utbredd då ett tag på 80-talet och under 90-talet också på det stora hela taget. Idag finns det en mycket livlig debatt om det här. Det finns till exempel de som har sagt att de som nu får jobb här kortsiktigt, de kommer att ha mycket större chanser att hålla sig kvar. Hade man från början så att säga tillåtit den höga arbetslösheten att råda, så finns det en tendens att de som har varit arbetslösa ett bra tag, de fastnar i arbetslöshet. Det är oerhört svårt att ta sig ut. Så att det kan vara värt priset, även om det så småningom leder till inflation, att få ner arbetslösheten en bit. Så att om det här sambandet verkligen är vertikalt, det är synnerligen omstritt. Så här ser i alla fall teoribildningen ut i stort sett. Vad är det som avgör den naturliga arbetslösheten? Är det bara slut? Nej, det är det inte, utan det är ju då som sagt var den arbetslöshetsnivå som är möjlig att förena med den icke accelererande inflationsnivå. Nu när Konjunkturinstitutet definierar den naturliga eller jämviktsarbetslösheten, så räknar de med det, alltså den arbetslöshet som går att förena med 2% inflation, alltså inflationsmålet. Och vad är det då som avgör den nivån? Ja, det är då enligt den här teorin den ekonomiska strukturen. Om det till exempel är höga skatter och en stor offentlig sektor och starka fackföreningar, enligt denna teori, så leder det till en högre nivå på arbetslösheten. Däremot om man har ett väldigt flexibelt marknadssystem där priser och löner mycket snabbt anpassar sig till marknadsförhållandena, då kan man pressa ner. Och Milton Friedman gick ju ganska långt och ville inte kanske helt avskaffa den offentliga sektorn. Men man kan säga hela den idévärld som växer fram på 80-talet, att det ska privatiseras och bantas och skatter ska sänkas och så vidare. Det var därför att tesen var att man kan få ner arbetslösheten, den
jämviktsarbetslösheten genom att renodla, kan man säga, de kapitalistiska marknadskrafterna. Men kan man inte bara säga till att de inte får höja lönerna? Eller så? Att man lagstiftar, även om vi tror att det kommer att bli. Alltså det är väldigt svårt i en öppen, liten ekonomi, speciellt som Sverige. Alltså vad händer om staten skulle säga till Volvo, nu får ni inte höja lönerna mer än 1%, eller till facket säger man att ni får inte höja lönerna. Ja, alltså det här är ju då jättelika företag som opererar över hela världen, och är det så att man inte tycker att det passar så bra att verka här, så kan man ju förlägga produktionen någon annanstans som ett alternativ. Och man kan väldigt förenklat säga att svenska politiker, och kanske inte politiker någonstans i världen, kan inte styra denna synnerligen komplicerade marknad. Va? Mer än till en viss gräns. Självklart kan man påverka genom att driva finans- och penningpolitik. Men i grunden kan man ju säga att styra löner och priser i dagens oerhört rörliga världsmarknad är oerhört svårt. Ja, 1979 så kom en kvinna som heter Margaret Thatcher och blev premiärminister i Storbritannien, och 1980 valdes Ronald Reagan till president i USA. Och man kan säga att hela den ekonomiska doktrin som hade förknippats med Keynes namn, som kallades då den keynesianska epoken, kan man säga trängs gradvis undan för det tänkande som Milton Friedman och Robert Lucas och andra står för. Och om vi tar då Friedman igen, så säger han ungefär så här då, att bara strukturpolitik, om det menas egentligen, lägre skatter, privatisering, kan minska jämviktsarbetslösheten. Politikerna ska låta en politiskt fristående centralbank sköta penningpolitiken utifrån målet stabilt växande penningmängd i takt med BNP eller inflation. Och låt pengarna röra sig fritt över gränserna. Avskaffa alla valutaregleringar. Avskaffa också alla kreditregleringar. Det var alltså budskapet. Och så tar vi den här igen då. Ni ser. Devalveringarnas tid. Inflationen stiger. Den faller lite här, men sen stiger den igen. Men arbetslösheten i Sverige, i motsats då till många andra länder, ligger fortfarande kvar på relativt låg nivå. Man kan säga att Sverige är ett av de länder som längst håller fast vid den fulla sysselsättningens politik. Man är beredd att till varje pris försöka hålla tillbaka arbetslösheten. Men det finns problem. Som jag sa då, så är fortfarande finans- och valutamarknaderna reglerade. Men gradvis så blir det allt svårare för staten att styra det här. 1984 så var, har man räknat med, ungefär uppåt en femtedel till en fjärdedel av kreditmarknaden grå. Det vill säga företag lärde sig att låna upp pengar utomlands utan att gå vägen via Riksbankens kontroller. Vi kan ta exempel ett stort företag, Volvo. Man kan ju då sätta priser, om man har anläggningar i både Belgien och Sverige, kan man ju sätta priser på interna leveranser inom företaget på ett sådant sätt så att man, så att säga, lånar pengar från Belgien eller till Sverige eller tvärtom, utan att det på något sätt passerar någon slags valutakontroll. Och i november 1985 så kan man säga ger politikerna upp. Någon kanske såg en tv-film gjort av den här välkända journalisten Dan Josefsson om det som han kallar för statskuppen i november 1985. Då finansminister Kjell-Olof Feldt och riksbankschefen
Bengt Dennis och ordföranden i Riksbanksfullmäktige Erik Åsbrink träffas och kommer överens om att nu avskaffar vi kreditreglering. Och så går de till Olof Palme och säger att nu ska vi avskaffa kreditregleringen, och så säger Paul Palme enligt det här referatet då att jag begriper mig inte på det där, gör som ni tycker. Och så gör man det här, va. Det är något förenklad framställning, alltså det som har hänt innan kan man ju säga, över hela världen kan man säga att de här valuta- och kreditregleringarna har gradvis börjat läcka, blivit allt svårare att upprätthålla dem. Och i Sverige så dröjer de kvar ovanligt länge, men de försvinner då. Även valutaregleringen då avskaffas. Och ni kan läsa mer om det här i den här uppsatsen av Nyberg och Viotti i den här boken av Persson och Skuld som ni också har med i kurslitteraturen. Till problemen ingår också att i och med att inflationen låg så högt som jag beskrev under 80-talet så var det på den tiden så att vi hade mycket höga marginalskatter. Alltså skattesystemet var starkt progressivt. Högsta marginalskatten, alltså på den sist intjänade hundralappen, kunde vara på nivån 80%. Många av mina generationskamrater köpte villor. Vi gjorde aldrig det, så jag känner. Men i alla fall, mina kompisar, de köpte villor. Kunde de låna 1 miljon spänn? Och så drog man av 80% av räntekostnaden. Därför att det var full avdragsrätt för räntekostnaden på bostadslån. Och samtidigt så var inflationen så hög så att realvärdet på skulden man hade skaffat sig föll mer än vad räntekostnaden var i praktiken. Bo Sandelin har tillsammans med en annan nationalekonom som heter Bo Södersten skrev en bok som heter Betalt för att bo. Alltså man kan säga att det blev extremt lönsamt att låna pengar till att köpa inte bara villor utan också andra saker. Och alltihopa det här bidrog också då till att en fastighetsbubbla växte fram under 80-talet. Här har vi då den dåvarande statsministern. Efter mordet på Olof Palme i februari 86 så fick vi Ingvar Carlsson som statsminister, och han gjorde en memoarbok 2003, och där skriver han så här: nettoutlåningen från banker, finansbolag och bostadsinstitut i hushåll beräknas ha ökat med över 260 miljarder kronor under åren 86-88. Det var en våldsam kreditexpansion kan man säga. Fastighetsägare, villaägare lånade pengar hejvilt. Va? Och i och med att kreditregleringen hade avvecklats så var det fritt fram för alla banker att låna ut hur mycket som helst. Det gjordes reklamfilmer från Götabanken och allt vad de hette. Att kom och låna hos oss. Ja. Och så säger Ingvar Carlsson att det var inom Riksbankschefens eget ansvarsområde som utvecklingen löpte amok. Han pekar alltså ut Riksbankschefen Bengt Dennis och säger att det är ditt fel. Det är du som skulle ha stoppat den här våldsamma kreditgivningen. Men då blev Bengt Dennis arg. Och så skriver han i... Ja, det här säger han i och för sig. Ingvar Carlsson hade sagt så här innan. Så att det här säger han i en bok som heter 500% som kom 98. Jag är inte säker på att Ingvar Carlsson förstod att under fast växelkurs kunde endast finanspolitiken användas för att hejda utvecklingen mot en överhettning i ekonomin. Penningpolitiken var låst. Här är ett mycket viktigt budskap. Att om man har bestämt sig för en viss valutakurs, och här hade Sverige fortfarande, kronan var kopplad till ett vägt medelvärde av alla valutor vi handlade med. Då kan inte penningpolitiken styras hur som helst, eftersom jag beskrev ju förut hur räntan påverkar valutakursen. Räntan måste sättas så
att pengarna inte plötsligt rusar ut ur landet eller rusar in i landet och förändrar valutakursen. Utan penningpolitiken blir låst av valutakursen. Och därmed är det finanspolitiken under fast valutakurs som blir det enda styrinstrumentet, säger Bengt Dennis till Ingvar Carlsson. Och här har vi då finansminister Feldt som kom ut med en bok 1991, mitt under valrörelsen 91. Det gjorde hans partikamrater väldigt sura. För där skriver han bland annat så här, att riksbankschefen förmanade mig i vanlig ordning att skärpa finanspolitiken. Alltså Dennis går till finansministern och säger du måste höja skatterna eller du måste dra ner på utgifterna för att få stopp på den här bubblan som håller på att växa fram. Och då säger Feldt att jag försökte förklara för honom att vi nu måste hushålla med de politiska resurserna. Det viktigaste är att få igenom skattereformen. Då är det alltså så att Feldt har suttit och förhandlat med folkpartister och centerpartister om att göra om skattesystemet för att få ner de här mycket höga marginalskatterna och samtidigt bredda skattebaserna så att man tar ut moms också på bostadstjänster till exempel och mycket annat. Man hade den stora skatteomläggningen och det här var väldigt påfrestande internt inom socialdemokratin. Det fanns motståndare till det här och sa att det här betyder ökade inkomstskillnader, att vi får ner marginalskatterna och så. Så det här var politiskt jobbigt för Feldt att få igenom i sitt eget parti. Om man därutöver hade gått ut och sagt att nu måste vi höja skatter eller minska utgifter också, så hade han fått problem. Det är ungefär vad det han säger. Så han klagar på sitt eget parti, kan man ju säga, när han säger det här. Och sen är det också så då att när sista delen av valutaregleringen försvinner 1 juli 1989, då är det fritt fram att flytta pengar. Och rika svenskar passar på, för de inser då kanske att den här bubblan som växer fram i Sverige är farlig på sikt. Så att man flyttar sitt kapital utomlands. Man köper fastigheter i framförallt Bryssel och London. Stora delar. Och samtidigt så slår den här skattereformen igenom så att marginalskatterna sänks och avdragsrätten för skuldräntor begränsas. Och då kan man säga att man har också otur, för att det händer andra saker i världen som gör att världen går in i en lågkonjunktur. Så att skattereformen och bubblan bidrar till att Sverige går in i en djup lågkonjunktur. Fastighetsbubblan spricker sommaren 90 och värdet på realtillgångarna på fastigheter då, alltså faller från 3500 till 2500 miljarder kronor. En relativt sett ännu större nedgång än om man jämför med det som hände i USA med penningmängden efter börskraschen 1929. Och plötsligt så steg då arbetslösheten till nivåer som var högre än på 60 år. Och det som händer ute i världen är ju, som ni alla vet, samtidigt då är ju Berlinmuren faller och Sovjetunionen upplöses. Och hela världen går in i lågkonjunktur. På lång sikt kan man ju säga så befrämjar det här naturligtvis västvärldens ekonomier. Men på kort sikt så var ju till exempel länder som Finland och stora delar av Centraleuropa var ju beroende av handelsförbindelserna med Sovjetunionen. Och hela det här systemet plötsligt bråkar ihop, så påverkade det också även den svenska ekonomin. Och här har ni nu resultatet. Ni ser arbetslösheten som var nere på 2% ungefär 89-90, stiger upp till 8. Och egentligen så ska det vara 10, därför att på den tiden så ingick vi inte i EU:s statistikproduktion. Numera så kan man också vara, ska komma till det imorgon, man kan vara arbetslös
och samtidigt heltidsstuderande. Så flera av er kan vara arbetslösa även om ni heltidsstuderar. Så var det inte på den tiden. Så att egentligen som i dagens statistik skulle det vara uppe i nivån 10%. Och det här hade ju Sverige inte upplevt sen på 30-talet. Ja. Nu var den stora frågan, kan man säga, för den socialdemokratiska regeringen. Vad skulle man göra? Hur skulle man ta sig ur den här nya hotande krisen? Ja, lösningen var, kan man ju säga, EU. Svensk socialdemokrati som i alla år hade sagt att vi ska inte ha med Sverige i den europeiska gemenskapen. Nu ändrar sig statsministern och deklarerar att nu ska vi börja förhandla med EU om ett medlemskap. Eller EG heter det på den tiden. Och varför det då, kan man ju fråga. Ja, man kan ju säga så här att man hade inte lyckats ställa om den svenska ekonomin på egen hand. Inte minst på grund av ett starkt politiskt motstånd inom det egna partiet. Däremot blir vi medlemmar i EG, så måste Sverige anpassa sig till den ekonomisk-politiska struktur som gäller i övriga Europa. Och den 17 maj 1991 så knyter man kronan till det som på den tiden hette ecun, eurons föregångare. Alltså EU hade en kalkylvaluta som alla de europeiska valutorna räknades om i. Och så sätter man upp låg inflation som överordnat mål för den ekonomiska politiken. Då kan man säga att det är lite paradoxalt. Just då arbetslösheten börjar öka och inflationen börjar falla, så vänder den socialdemokratiska regeringen om på den grundläggande punkten som hade präglat alla finansplaner ända sedan 30-talet, nämligen att den fulla sysselsättning är överordnat mål. Nu säger man att det är inflationen som måste vara låg. Då kan man säga att man accepterar till slut att Sverige måste inordna sig i den nya ekonomiska ordningen, eftersom det här var någonting som hade hänt överallt i alla länder på basis av det nya ekonomisk-politiska tänkandet. Och i september 91 så vann de fyra borgerliga partierna regeringsmakten, fick ett nytt parti som hette Ny demokrati, kan man säga, Sverigedemokraternas föregångare. Två pojkar som hette Ian och Bert, kanske ni är unga för att kanske minnas dem, men de blev alla mycket berömda över på mycket kort tid. Och den här mannen som numera är utrikesminister blev statsminister. Och som jag redan har sagt så anställde han Lars Jonung som sin ekonomiska rådgivare. Men han hade problem. Därför att de hade ju gått till val på att nu ska vi få ner arbetslösheten som hade börjat stiga våldsamt, och samtidigt ska vi hålla då inflationen låg och vi ska sträva mot det framtida EU-medlemskapet. Men de hade inte egen, de borgerliga fyrpartialliansen hade inte egen majoritet, utan de var beroende av Nydemokrati. Och Nydemokrati hade gått till val på att sänka skatterna med 200 miljarder minst. Och de hade inte talat om riktigt hur man skulle finansiera det. Och hur skulle då Bildt få med sig en majoritet i riksdagen? Ja, på den tiden så hade vi en budgetordning som gjorde att man kunde bilda, så att säga, oheliga budgetallianser. Alla oppositionspartier, Ny demokrati, Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet, som i och för sig hade slagits ut i 91 års val. Men alla oppositionspartier kunde gå ihop och säga nej till enskilda förslag om att minska utgifterna eller höja skatter.
Inte som nu då med den nya budgetordningen. Då alla helhetsförslag måste ställas mot varandra. Så att om man går ihop om att tala om att man vill öka en viss utgift till exempel. Då måste man också tala om hur detta ska finansieras. Så att det är mycket svårare för Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna och Vänsterpartiet och Miljöpartiet att idag fälla ett budgetförslag än vad det var då för den dåvarande oppositionen. Som ni kanske märkte i höstas så klarade ändå oppositionen idag att stoppa en skattesänkning. Men det är en annan sak. Att stoppa skattesänkningar kan man göra. För det stärker ju den samlade offentliga ekonomin. Men däremot att stoppa besparingar är mycket svårare. Ja, för övrigt så jag hade kommit in i riksdagen då just 91. Så jag upplevde på nära håll den här synnerligen komplicerade situationen. Därför att den svenska kronkursen var hotad. Det här med att upprätthålla kronan i ett fast förhållande till EG-valutan i ecun var svårt. Det spekulerades mot den svenska kronan. Därför att spekulanterna hade ju då i minnet fortfarande alla svenska devalveringar. Skulle det här hålla? Det fanns en man som hette George Soros som disponerade mycket stora penningsummor och som var en av dem som spekulerade mot kronan. Om vi nu befinner oss, kan man säga, i november 1992. Och så säger vi att den här miljonen som jag pratade om förut, någon av er har placerat en miljon på ett konto i en svensk bank. Och så hör ni ett rykte att nu kommer de att sänka kronan. Om en vecka med 10%. Då är frågan, hur mycket ränta måste man få på denna miljon för att behålla pengarna på kronkontot och inte flytta dem till dollar till exempel? Är någon som kan räkna ut det i huvudet? Ja, precis. Och 100 000 på en vecka, vad är det för räntenivå? På årsbasis? Ja, eller mer än 500. Så att när riksbankschefen Bengt Dennis plötsligt sätter sig i tv och säger nu har vi höjt räntan med 500% i 500%, så tror ju svenska folket att han inte är klok. Men det var helt rationellt. Skulle man klara att hålla kronan fast kopplad till ecun så var det nödvändigt. Men det räckte inte ändå. Därför att den 19 november så föll i alla fall. Och kronan släpptes loss och fick flyta, det vill säga bestämdes av marknadskrafterna. Och nu är Sverige då inne i en helt annan ekonomisk situation. Och det tar vi imorgon.